folk, välkommen till en ny video. Idag är det dags igen, vi ska dra hem till en ny influencer. Och idag kommer jag bara säga direkt om det. Det är Falle, det är Falken. Vi ska dra hem, gibba lite med han och bara ha det nice, bara chilla. Vi ska göra det nice liksom, good time som vissa brukar säga, nice. Den här scenen är i samarbete med Asus, ROG och Nokko, glöm inte bort det. Vi är på väg hem till Falle nu, jag har inte så mycket mer att säga. Vi syns när vi typ är där eller någonting, jag har ingen aning, vi ska typ käka på vägen dit. Så let's go. Wow, all right, vi är någonstans i Södertälje och vi är så jävla hungriga. Vi har inte käkat någon frukost än, så vi hittar en donken här. Vi tänkte gå in och bara damma lite, det blir väl typ såhär nuggets och lite cheese och lite allmänt gott som vanligt. Man måste ha lite energy innan man kommer till Falle. Falle gillar donken, vi gillar donken, då är vi in på donken. Häng med! Så vi käkar klart donken och fan, det gled ner så jävla rätt. En dubbel cheese och 20 pack nuggets bara. Men vi känner oss inte helt nöjda än, så vi tänkte gå in på Rustar och köpa lite gott som man har någonting att gnaga på liksom. Gott. All right, vi letar efter djungelvrål, men de har inte det där inne. De har inte djungelvrål, Daniel. Nej, jag vet. Fan! Så det blir typ... Det blir sådana här istället, men det borde väl funka lika bra, tror jag. Jag gjorde pengarna på måndag. Monday. Ja! Wow. Okej, nu har vi käkat. Vi har bara, nu har vi köpt lite gott också. Vi är redo. Vi är startklara för att dra till Falle. Gamea. Har du nice, eller? Ja då. Oj. Jag tror Falle fortfarande sover. Han skrev mig förut bara, är du på väg? Jag bara, ja. Han bara, jag vaknar nu. Jag ligger i sängen. Jag har kallingar på mig. Jag bara. Bilens registreringsnummer, förare av bilen, tillåten hastighet på sträckan här, det är 30. Det är koden för själva förseelsen, den kostar 2800 kronor. Utanför Fallen nu här, vi har inte kommit fram, alltså det tog lite tid. Ja, men vi blev stoppade av snuten och Theo körde lite, alltså lite för snabbt. Det var inte någon värsting, men det var inga bilar eller någonting. Och fan, Fallen väntade, så vi gasade på lite. Det var inte mycket alls, Theo fick en böter på 2,8. Jävligt synd, men sånt händer ibland. Ja, det är bara, det händer liksom, men tråkigt. Men Theo, det är löning idag i alla fall. Ja, det är löning. Så det är lugnt eller? Ja. Ja, det är lugnt. Ingen parknas. Nej, men fan, Falle väntar lite nu, men han ligger ju fortfarande och sover tror jag. Alltså han brukar sova jävligt länge. Så vi drar in här, han har ju sin lilla stuga, så häng med. Hallå! Det var sin polare också. Han var så glad. Ja. All right, nu är vi hemma hos Falle i hans, vad säger man, frigga. Ja, frigga. Du brukar kalla det frigga, all right. Jag känner så här, dra en tår. Eller alltså, jag har redan sett allting, men alltså de som kollar, de vill se. Ja, men absolut, att här bak har vi liksom, ja, det är inte så jävla städat, men det är liksom... Är det Rolex? Rolex, nej. Det är ingen Rolex, det är, vad fan är det? Det är en Armani. Nice. Och lite, ja, allt möjligt. Det är inte så städat, men ja. Och här har jag min TV. Brukar chilla, Netflix and chill. Nej, men ja, sån här soffan kan man dricka en cola. Lite cola och lite grejer. Mm. Och här var mina kläder, eller ja. Mina nice kläder, eller? Ja, lite fint. Vad är det här jag ser? Oj. Här är min säng, liksom. Oh. Ingen mer med det, liksom. Det är liksom här, man brukar sitta och löka, liksom. Här har jag en dator till mina kompisar som brukar komma förbi och spela lite. Och sen här har jag, ja. Här sitter jag och spelar liksom. Så det är väl typ det. Det är väl inte så mycket mer att visa, men det är nice. Det är riktigt nice. Ja. Det är schysst. Vad är det mysigt där alltså? Ja, det är fett nice. Men jag är ändå lite besviken på att den här kylen är helt tom. Ja, men vad fan. Skulle jag ha haft så här skulle jag liksom gottat den med lite Nokko liksom. Falle, många vet vem det är. Jag vet vem det är liksom. Vi har vet. Eller nej, jag vet inte. Jag tror det är några som kollar så här som bara, vem är det liksom? Mm. Berätta. Nej, men vad ska jag säga? Jag är en 17-årig grabb som faktiskt har hoppat av skolan, för jag kör fulltime YouTube liksom, och jag tycker det är fett kul. Yes, länk i beskrivningen. Ja, jag är 17 år, jobbar med YouTube och ja, just det, jag streamar också. Jag streamar ganska ofta, jag streamar typ 3 gånger i veckan typ ish, om jag hinner. Och på fritiden brukar jag umgås med kompisar liksom, inget speciellt så, men du är en hypeist. Ja, jag är en hypeist, jag är en riktig jävla hypeist. Förlåt, jag är så jävla dålig på sånt. Nu har vi riggat upp allting här. En hel setup från Asus, Fall också det.
Ah, nice, nice. Vi ska köra en bana. Vi kommer köra lite annorlunda den här gången. Vi kommer köra försten till fem, tre gånger. Så bäst av tre, försten till fem. Jag vet inte. Ja, men vi restartar bara gamet efter, okay, okay, efter nu. Okay, right. Försten till fem helt enkelt. Den vinner ett game, säger vi. Och sen restartar vi. Och så är det bäst av tre, försten till fem. Det är så enkelt det är. Och vinnaren får lite grejer liksom. Glöm inte bort det fallet, så... Va? Vadå? Vad får jag? Får jag? Nej. Det är det som gäller och jag ska kolla ifall du var lika bra som Jonsson, för han vann över mig. Bra. Ja. Vad blev det? Det blev, alltså i mapp så var det 2-1. Alltså jag är lite stel, jag har ju kört lite Fortnite nu precis. Ja det är, men jag har inte kört mycket CS heller. Nej, då vi kanske jämt. Vad tror du? Alltså jag vet inte. Jag ska vara ärlig, jag vet inte så här. Nej, jag vet inte, helt ärligt. Det är så? Ja, jag vet inte. Men jag säger jag kommer inte vara bra. Jag är inte så här i mitt, vad säger man, SM, eller man är inte liksom inne i sitt mode liksom. Jaha. Så här, jag har inte lett CS här på så här länge, eller så här mycket. Men du har väl muskelminne liksom? Ja, det är sant. Det är som, vad sa han? Som att cykla på en cykel typ. Ja, som Jon sa, det är som att cykla liksom. Man har kvar lite i genen liksom, förstår du? Nej, men vi drar igång nu, vad fan. Nu kör vi. Nu kör vi. Let's go. Boom. All right. Det är live. Fan! Du är bra. Alltså, jag... Nej. Där tar vi Samuel. Ja, va. Nej! Jag såg det inte! Ja, men jag såg inte det heller, tror jag var skönt. Är det 64 tick alltså? Vad är du? Där! Wow! What the fuck! Nice! All right, så jag vann då första. Så nu restartar vi bara gamet. Och så kör vi en till. Och fan, förhoppningsvis så vinner jag den också så här direkt, så kan jag gå hem som en vinnare liksom. Nej. Åh ja, alltså. Nej. Vänta, du är Lem, va? Nej, Supreme. Ja, nice, jag med. Super, va? Super. Nej, alltså. Nej, 2 hits i 15, hur då? Dö! Ja, jag såg inte det där. Skojar du med mig? Oh, nej, jag såg inte. Nej. Jag stod helt öppet. Ja, jag såg. Fan. Det kunde jag missa. Nej. Nej! Ooh! Alltså, jag snackar om att jag bara sköt på väggen typ. Nu är det sista rundan här på sista mappen. Lycka till! Ja, du är med alltså. Alltså, jag vet inte hur jag lyckas träffa den här, så jag bara sköt. Ja, jag chokar sönder. Ja, okej, det är 1-1. Det är 1-1 till maps. Ja, men jag restartar då. Då restartar vi. Sista gamet nu då. Den som vinner här, där, det är liksom... Den är... Den är kingen. Oh, jag träffar inte ens. Nej, alltså noll. Skojar du? Vad jävla skönt! Vad fan! Så bara jag alltså. Okej, okay, 16 HP kvar, det här var. Jävlar, han låg där. Shit. Åh! Typ tre skott kvar. Jag kom, missade du allt, jag fick ingenting. Gjorde du? Nej, jag fick inget träff med. Ja, jävlar alltså. Man, ta i kapp alltså. Fan. Alltså jag har varit 4 på rak eller? Ja, det är sjukt. Du behöver en till. Du behöver en till. Ja, en till. Ska jag det? Fick du köpt det här bara? Nej! Wow! Jag har inte reagerat. Ja, det är en kvar.
en kvar. Nu är det sista runda, what the fuck? Så var det med Jonsson också, alltså den här sista mappen, det var typ såhär, ja, alltså såhär jämnt. Tror jag, är det? Ja, vad fan. Nej! Ah, shit. Det är bra match, det är bra match. Jag kan säga, det var tur att jag vann alltså. Det var fan close, helt ärligt. Ja, det var asnära. Det var asnära, alltså det var riktigt nära. Det är så här pil, för jag kan inte torska så här mot alla jag drar hem till. Det är så här, det är inte nice, men det är en jag kommer åka hem till. Det är rätt säkert att jag kommer vinna, men det är även en jag kommer åka hem till som jag vet att jag kommer torska ganska hårt, väldigt hårt, men fan, jag har torskat båda nu hittills. Det är pinsamt. Det är fan pinsamt. Alltså jag trodde du var bra på sånt här. Ja, men vad fan var ni tyst med? Fan! Vad är det för grej liksom? Jag lallar bara, Är du bättre på PUBG? Nej. Är du bättre på Fortnite? Nej. Vad är du bra på då? Bam, all right. Så man skulle få ett pris också. Och priset är att du får setupen. Inte datorn, men du får tangentbordet, musmatta, headset och mus. Jag får det. Du får det. Men fan nice. Det är nice, det är lugnt. Jag vill också vinna en setup, så alltså, jag måste, fan. Det hade kunnat Du måste ju steppa upp alltså. Jag vet. Jag får lägga av. De här hjälper ingenting. De hjälper ingenting alltså när man spelar. Det är så här, varför är ju män? Nu kanske jag tänker bara, men Samuel, du hade giveaway förra episoden. Är det den här gången också? Svaret är ja, jag kommer köra en giveaway på ett headset, ett tangentbord, en musmatta och en mus. Från Asus då, och alla länkar finns i beskrivningen. Samt så blir det Nocco giveaway också. Tre flak Nocco kommer jag ge iväg. Och lite Nocco-merch. Alla länkar i beskrivningen hur man tävlar och hur man gör är i beskrivningen. Allt är gratis, gå med. Du ska också gå med, Falle. Ja, det är klart. Det är klart. Du behöver Nocco, din kyl är helt tom. Vad fan? Ja, fan, jag måste vinna. Ja. Så om ni vill gå med GWS sen, då är det bara kolla länkar i beskrivningen. Så fan, annars så typ signar vi ut. Ja, vi gör så. Hej då. Ha det gött. Hejdå.